så vänner, vår långsegling ner till Medelhavet fortsätter och i detta avsnitt ska ni få följa med när vi tar oss hela vägen ner till Kiel i Tyskland. Då har vi Tyskland. Men vi kommer börja med att ta oss ner till Solskensön Bornholm i Danmark. Okej, välkomna tillbaka till ett nytt avsnitt. Nu är vi faktiskt på väg att lämna Sverige. Ja, det låter ju helt sjukt. Vi ska segla till Bornholm och det hjälper oss jättemycket om ni gillar och prenumererar. Då kan vi fortsätta göra de här videorna. Tusen tack för så, det. Ja, tusen tack för det. Så nu kör vi igång. Yeah. Och vi har med oss crew. Sailor crew. Niklas är här. Yes. Sonen till de kända Hansson-båtarna. Ja. Det finns ju 25 stycken Hansson 31-or. Det kommer vara några dedikerade båttittare här som verkligen så här, som oj, vet. Men de båtarna ja. Känner vi faktiskt igen. Ja. Ja, exakt. Men nu är det Mamba. Nu är det Mamba. Alltså, det är nästan som att du är otrogen. Ja, lite så faktiskt. Får se vad farsan säger. Nej, men så det kommer väl ta typ... Vad räknar ni med? 15 timmar minst, eller? Vi har lite motvind, så det blir att kryssa och då är det att räkna med några timmar till. Ja, det kommer ta sin lilla tid, men vi kommer njuta ändå. Jajamän. Dags för en liten uppdatering. Nu har vi suttit här och tagit det ganska lugnt. Ett bra tag. Bra fart. Väldigt bra fart. Men vi har seglat åt fel håll nu senaste en och en halv timmen med flit. Men det är för att vi ska få lite bättre vinkel sen på vinden. Så nu har vi nästan kommit fram vid Hanö. Hanö, ja. Tror jag hette. Det är en liten bit bort. Vi ser en skymta där borta. Och det var ju ett mål som vi gärna ville ta oss till för att vi fick mycket bra tips om det. Men om vi stannar där så kommer vi inte kunna ta oss till Bornholm på flera dagar. För då missar vi värdefönstret, tyvärr. Så det vi får nöja oss med att vi ser det skymta här. Och så om en liten stund nu så ska vi bara slå. Och så förhoppningsvis så kan vi ligga på en lång... Ja, ett långt ben bara rätt mot Bornholm. Så får vi se när vi är framme. Vad gissar du på? Ja, men... Jag vill kunna säga två-tre tiden. Ja, men något sånt. Fin soluppgång förhoppningsvis. Ja, det är det vi hoppas på. Att komma fram när det är lite ljust. Vad säger vi? Ska vi slå? Vi slår. Slår. Kör vi då. Ja, vi kan ju annars åka till Polen. Ja. Det är ju lite... Ja. Kommer aldrig gå. Men herregud. Ja, det måste... För det är ju typ... Ja. Den ligger ju inte riktigt som utlovat just nu, men... Nej. Sen så kommer det ju blåsa ner. Sådär. Vi bör kunna lägga oss tighter och tighter hela tiden. Ja. Vinden ska ju komma ner sådär. Ja, just det. Nu är den fortfarande lite... Ja, men vi får ju bästa oss bara. Precis. Ja. Vi fick inte exakt den vinkeln vi ville ha, men... Vi hoppas på att vinden vrider sig lite också när vi kommer längre ut. Så precis. Kan vi nog pressa oss upp något i alla fall. Men ja. Det blir väl ett slag till oavsett. Ja. Framåt kvällen så kommer det också blåsa... Vinden kommer ändra riktning också, vilket kommer hjälpa oss. Så, men det blir en lång kväll och en lång natt. Vi har mat, va? Jag vet inte. Fråga Bianca. Humöret har vi. Humöret har vi, precis. Det har vi. Men det ska nog gå bra. Och nu. Ja,
Jag har typ sovit några timmar, så jag mår jättebra. Du hoppades på att när du kom ut att vi skulle vara... Jag var såhär, åh, vi kanske är framme nu. Och det jag ska säga är att det är vi absolut inte. Här är Bornholm. Vi är här. Vi gav oss av vid... Vad var klockan? 10? Ja, typ 10. Och nu är klockan 17:19. Herregud. Och vi blir mer och mer inse att vi är totalt dumma i huvudet. Men alltså grejen är att antingen hade du väntat in på bättre vind, ja. Då hade det gått mycket snabbare, halva tiden säkert. Annars hade vi behövt ta oss till en annan hamn först. Exakt. Ja. Där det blir liksom bättre etapper, men då kommer vi inte komma dit. Vi vill verkligen till Bornholm. Ja. Jajamän. Det fick bli så här. Ja. Men det är bra att vi har varandra i alla fall. Exakt. Vi är tre stycken. Ja. Det finns typ ingen återvändo. Nej, det är det inte. Får vi bara... Nej. Där det känns ut att vrida om, ja. Det gör vi inte. Det som händer nu är att vågorna ligger kvar från hållet där vinden har legat. Men vinden flyttar sig mer och mer mot ett nytt håll. Så nu åker vi bara mot vågorna och bara... Vi bara kraschar in i dem. Så det är lite slutsigt och då tappar vi fart. Precis. Under kvällen dök det upp allt fler stora fartyg som vi behövde vara noga med att följa på AES:en. Pretty big. En liten statusuppdatering. Man är wrecked innan ens natten har kommit. Det är inte bra. Nej. Men det har börjat lugna ner sig lite grann så att... Vi är typ... Vad är vi? Halvvägs? Ja, typ halvvägs. Så det känns skönt, men det är ju väldigt obekvämt att bara ligga på kryss hela tiden. Det är inte jättenice. Men det går ju stabilt fram ganska fort. Jag är den som har fått sova mest, så jag tror jag är den som är piggast. Niklas ligger och chillar här bak. Vi reflekterade för ett tag sedan att nu är vi närmare land i danskt land, Christiansö. Ja, någon får rätta mig om jag har fel, men det ser ut att vara en liten ö, eller fyrö typ, med lite så här hus och grejer som ligger inte precis, men en liten bit från Bornholm. Så det närmaste vi har land just nu, det är Christiansö. Så nu har vi kommit en ganska bra bit på väg, men det är sjukt mycket trafik här ute, så nu, de närmar sig så himla fort. De är långt borta på horisonten, och sen helt plötsligt så har du, jag kan räkna bara här, 1, 2, 3 tankers, gigantiska liksom, eller fraktfartyg som är i närheten av oss. Så att AES:en är ju grym nu liksom. Och där också, en till där. Vi har säkert 5, 6, 7 stycken som är runt omkring oss som vi måste hålla reda på. Men är det bra, då får man någonting att göra. Men det ska bli intressant på natten att se hur det går. Vi är nästan framme. Ja, vi är ganska slitna alltså. Men vi fick en ganska bra fart på slutet. Ja, så har vi turats om och vila lite. Men nu ska vi försöka lista ut lite hur... Vi tror vi förstår oss på var vi ska i hamnen. Men hoppas att det finns en bra plats till oss när vi kommer hit. Bianca! Hej! Välkommen till Danmark! Tack så mycket. Vad säger du? Vi är på Bornholm i Danmark. Vi är i Danmark. Vi är inte i Sverige längre. Så det känns sjukt. Men det har varit en jättelång natt. Så vi är alla väldigt slitna och trötta. Och ja, vi vill bara gå och lägga oss nu. Ja,
Vi är på Bornholm. Solen kom fram precis lagom tills vi gick ut. Mår du, Niklas? Bra, jag ser fram emot en kall öl. Alltså på riktigt, kolla vilken fin liten strand. Alltså jättefin. Alltså det är jättefint här. Vad betyder det här? On which day? 16. 245 BK, ja, så typ 300 spänn. Det är som vanligt. Free use of showers, toilets, water, electricity and wifi, internet including the price. Mm. Har vi är något med en plånbok med kort som funkar? Bara telefonkort. Jag också. Nej, det är skoj. Men kan vi inte ta det sen bara? Jo, vi tar det sen. Det kan vi göra. Orkar inte gå tillbaka. Okej, vart är vi på väg? Mat, precis. Mat. Mat och öl. Mat och öl, någonstans, men vi vet inte vart. Nej, vi bara går. Vi går, vi följer våra instinkter. Ja, vi lär märka. Vi reflekterar över att det känns inte som Sverige, även fast vi är väldigt nära Sverige. Känns ändå väldigt... Det är ju inte Sverige. Nej, det är ju inte det. Alltså precis här, kanske att det håller väder på ett bättre sätt. Och... Ja. Hallå. Vad var det? Vad var det som lät? Tjena! Var det hon som sa det? Va? Det lät som typ radioröst eller någonting. Ja. H&M känner vi igen i alla fall. Alla bara ser... Niklas går åt ett håll. Ni går åt det här hållet. Alla är bara så himla förvirrade just nu. Som förvirrade turister. Ja. Hej. Yes. Ja. Ja. Åh, shit, nice! Äntligen! Vad gör vi? Vi hade trott att vi skulle kunna gå in på hyrstället här och hyra bil. Men det var ingen där. De behövde tydligen ringa och liksom boka först. Så nu är plan B. Åka buss! Åka buss! Till andra sidan. Hederlig lokalbuss, va? Ja, Bornholm är ju, man tänkte att på kartan ser det ganska stort ut, men när man går runt här så märker man att det är lite mindre. Det är väldigt Med väldigt mysigt och trevliga gamla byggnader och ja. Verkligen. Absolut godkänt. Godkänt. Utöver biluthyrningen då. Ja, den var inte godkänd. Nej. Men alltså det är ju mysigt att åka buss också. Det är det, absolut. Det är lite synd att vi typ missade den precis, men... Ja, vi kämpar på. Vi kämpar på. Är det den vi ska med? Nej, är det? Det var typ den, alltså. Det var den? Ja, ska vi springa? Oj, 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 oj! Ja, det där var ju dagens motion. Så här, hur stavar de till det? Du hann med bussen. Jajamän. Då ska vi upptäcka en Hammershus. Vad heter det? Ja, tydligen Skandinaviens äldsta, eller Danmarks äldsta borgruin. Nej, största tror jag det var, inte äldsta. Största till och med. Ja, det var inte många rätt där. Men, det är en ruin i alla fall. Det är en ruin, det är i Danmark. Ja. Den är stor. Den är stor. Men det är inte att man måste hajka dit, eller nej? Det är ju precis där. Aha. Så vi sätter igång vår långa hajk. Ja. Reflektioner. Den är så gammal. Så fatta om bara så här, se framför sig att det är en himla borg här på den här klippan och så vattnet där och så utsikten. Alltså det är så sjukt verkligen. Du sa alltså ingenting för man ser ju precis borgen där. Så är på dans. Exakt. Ja. Hammershus är som sagt Nordeuropas största borgruin och det var en fästning som var väldigt svår att ta sig in i. Borgen möjliggjorde att man kunde stå emot en långtidsbelägring. Borgens funktion som försvar av Bornholm varade ända till slutet av 1600-talet.
då försvaret av Danmarks östligaste territorium togs över av försvarsverken på Christiansö och i Rønne. Vi förstod verkligen varför Bornholm kallas Solskensön och vi njöt av dagarna på denna fina semesterö. Sen blåste det upp och vi blev kvar längre än planerat och fick vänta in ett bra väderfönster innan vi kunde fortsätta. För ett tag sedan så lämnade vi Bornholm bakom oss och tog sikte på Ystad. Vi måste hinna förbi ett oväder som är på väg in. Det ska komma fram ikväll och i morse var vi lite tveksamma om vi skulle ge oss ut. Men enligt väderleksprognoserna så ska vi hinna dit och ha några timmar i marginal. Och det har sett ut så nu. Vi kollade igår kväll, kollade i morse och det har inte ändrat sig direkt. Så att vi får verkligen hoppas att det håller i sig så som det ska. Och vi har, ja, vad ska man säga, viden lite snett bakifrån. Ganska bra fart. Vi ligger ungefär mellan 6 och 7 knop. Kommer blåsa runt 9-13 meter per sekund hela dagen. Framåt efter lunch när vi börjar närma oss land, då kommer det blåsa upp lite mer. Och sen i natt och ikväll så kommer det vara riktigt stormigt. Uppåt 25 i byarna och oska och grejer. Det vill vi verkligen hinna före. Men just nu går det rätt bra. Vi liksom guppar med i vågorna, kan man säga. Bornholm är en ganska bra bit bakom oss redan. Så att det känns skönt att det ändå går framåt i en så pass bra fart. Ja, vi kommer nog snart se land på andra sidan till och med. Vi såg ju till och med land när vi var vid den här utsiktsplatsen häromdagen. Den här gamla fästningen, då såg man klart och tydligt över till andra sidan till Ystad. Det är inte jättelångt, det ska ta totalt 6 timmar om man håller 6 knop. Vi har fulla rev i seglarna just nu i alla fall och Bianca styr på bra. Du är den mest hardcore bruden som finns, bara sitter och gäspar i det här. Jag blir sämlig. Jag bara tittar på Bianca och bara ser att hon sitter och gäspar liksom. Det är skithöga vågor. Och så sitter hon där bara... Jag känner inte många som är mer hardcore än vad hon är. Man säger, oh! Ja, det här är by far det mest vågigaste vi har varit ute i. Men det går förvånansvärt bra. Man får liksom hitta lite taktik och hur man ska surfa med de här vågorna. De kommer ju lite snett från sidan bakifrån. Så det är ganska rulligt, men i och med att det blåser så himla mycket så är vi ändå ganska stabila med seglen ute. Fartyg som passerar och sen bakom det är det till och sen lite längre bort är det till, så vi får hålla lite koll på dem helt enkelt, men de är ganska mycket snabbare än oss, de hinner ju passera förbi oss. Och det är sjuka sommar-vibes här.
Ja, nu kommer en storm hit. Precis som väderprognosen sa så blåste det in ett ordentligt oväder. Vi var så glada att vi kom fram innan det började. Det var både häftigt och lite skrämmande att se, och vi kunde bara föreställa oss hur det skulle vara ute på havet i det här. Vi kanske skulle ha gått till båten innan det började ringa för. Nu är vi fast här. Ja. Ja, om vi inte vill bli blöta. I skyfall liksom. Så att, alltså det där är helt galet. Det här vill man inte gå. Alltså, tänk om inte. Sen lystas himlen upp av en helt magisk solnedgång. Vi kommer nog aldrig att sluta fascineras av naturens krafter och att kunna få uppleva allt så nära inpå. Så vi håller på att lämna Sverige nu och beger oss ner mot Tyskland. Vi lämnar Sverige igen. Ja, vi lämnade Sverige, sen kom vi tillbaka till Sverige. Vi behövde tillbaka till Ystad, där vi har varit nu i några dagar och uträttat lite ärenden, haft lite svensk sommaridyll. Det var sjukt bra. Vi hade en annan plan först, men tyvärr så blev det dit för att gömma oss från en storm, och nu är vi på väg till Kiel. Vi skippar Danmark helt och så kör vi raka vägen ner mot Kiel. Ja. Eller vi åker ju genom Danmark, men nej, bara vi skippar Danmark. Danskt vatten. Vi kommer inte stanna någonting. Nej. I Danmark. Och nu kommer det bli, man kollar på sjökortet så ser man ju att helt plötsligt så är det mycket mer att hålla reda på så fort vi närmar oss Tyskland. Så att det kommer bli en intressant seglats. Det känns som att nu gör vi det verkligen på riktigt när vi lämnar Skandinavien. Nu ska jag gå ner och sätta mig och redigera klart avsnittet innan det här. Och vad ska du göra? Nej, men jag ska väl bara vara här uppe antar jag. Hålla ställningarna. Hålla lite koll. Ja, hej då. Ja, så Erik har lämnat mig själv här uppe. Så mitt uppdrag är att hålla reda på andra båtar. Typ jag ser en båt där borta, men den är väldigt långt borta och den går i en helt annan riktning, så det är ingen fara. Men om jag ser typ andra båtar, och nu pratar jag stora båtar, typ fartyg. Där borta ser jag en båt till. Ja, helt enkelt hålla koll på att om det är så att det är någon som kommer i vår riktning, då behöver jag hålla koll på den helt enkelt när vi närmar oss. Sen har jag ju på plotten här, AIS, den varnar om det är så att det är kollisionsrisk. Jag ska visa hur det ser ut. Shit, där var ett fartyg ganska nära. Som sagt, där borta är ett fartyg. Den går ju åt ett annat håll, så att det är ingen fara för oss. Men om jag vill kunna se här, vilket det är, uppenbarligen borde det vara den. Ja, SCA, det stod det på den där borta. Och så klickar jag där. Och då kan jag se vad det är för typ av för fartyg. Vad den har för anropssignal, MMSI, jag kan se positionen, hur långt bort den är. Så kan jag se hur långt bort det är för att om du skulle mäta den liksom. Ja, jag har verkligen ingen aning om vad han sa för någonting, men jag tror inte att han pratar med mig, så man hör alla möjliga språk på radion. Jag har hört tyska, vi har hört polska, ryska tror jag en gång också, japanska, allt möjligt. Om någon anropar, de bör ju anropa på engelska. Så nu vet jag inte riktigt vem det är som pratar, och jag vet inte riktigt vad de säger för någonting heller. Thank you.
Nu börjar vi närma oss den här zonen med en väldans massa vindkraftverk. En av de sjukare grejerna vi har sett hittills här ute. Ja, ni ser ju hur det ser ut, helt galet. Och där borta skymtar vi land i Danmark. Och så fort vi åker igenom den här zonen och vi har kommit in i den, då är vi inne på danskt territorium. Så då måste vi hissa upp vår honnörsflagga. En ganska bra bit på vägen, ja. Kan man säga, men vi har en ganska bra bit kvar också. Ja. Det börjar bli ganska vågigt. Så himla slitna. Bianca sa precis att nu börjar man tappa det på riktigt. Vi börjar sakta närma oss Kiel. Det har varit en sjukt lång etapp alltså. Och en ganska lång natt. Men vi blev uppringda här på morgonen av några som hänger med och tittar på de här YouTube-videorna på VHF:en. Så en shoutout till crewet på Nautilus som också är på väg söderut. Kul, hoppas vi ses. Det har varit en väldigt lång natt av precis det som håller på att hända just nu, av alla fartyg som typ åker rakt mot den. Det var ett fartyg som, jag vet inte hur, men lyckades missa det. Så tittade jag upp bakom oss och bara kanske 100 meter åt sidan så bara plöjer ett gigantiskt fartyg förbi och båten bara guppar åt alla håll och kanter. Bianca som ligger och vilar, stackaren, hon liksom bara håller på att välta. Så jag hör liksom fartyget. Ja, det är jättenära. Ja, vi har haft sjukt bra vind i princip hela den här seglatsen. Det har varit medvind runt 9 till 11 meter per sekund hela vägen. Så att det har gått sjukt fort. Det var flera gånger vi surfade uppe i 9, vi var uppe i 10 som vi surfade bara. Så vi har flygit fram. Men när vi kommer fram till Kiel så ska vi sova lite, tror jag. Hur mår du? Jag är trött. Jag förstår det. Wow. I slutet var det allt mindre vind och vi guppade långsamt framåt. Men vi njöt också av en helt fantastisk soluppgång. Innan vi till slut kom fram till Labo. Då var vi i Tyskland.
Efter en, eller inte en natt, ett dygn. Dygn segling. Och det var typ ett tag jag trodde aldrig vi skulle komma fram. Så kom vi fram. Och vi är i Labo. Precis utanför Kiel. Precis utanför Kiel. Och vi ska precis gå bort till servicehuset här och ja, kolla hur det ser ut med duschar. Man känner sig ju inte asfräsch just nu. Men det känns skönt att vi bara pushade på. Vi hade ju medvind hela vägen. Så vi bara körde. Nu känns det ju verkligen som att långsegeln börjar på riktigt. När vi liksom har lämnat Sverige. Så som sagt, planen nu är att vi ska gå bort och fixa, ja, men så vi kan komma in till duschar och sånt där ikväll. Och vi är ju här för att vi ska ta Kielkanalen. Så det skulle vi egentligen gjort idag, men sen var vi lite för trötta. Så det gör vi imorgon. Och i natt så... Vänta, alltså lyssna, det är typ tropiskt ljud. Alltså det är jättefint här. Och det är så tropiskt. Det är liksom... Det låter som en regnskog. Kvittrande fåglar, jätteklart vatten. Super, super nice. Som du sa, nu känns det verkligen att vi har lämnat Skandinavien. Alltså man känner ju typ att man är utomlands. Ja. Det är liksom, det är en helt annan doft och värme än det är i Sverige. Ja, man fick prata lite engelska där inne. Och börja öva på sin engelska. Börja öva på engelskan igen. Nej, men så imorgon ska vi... Planen är att vi ska köra Kielkanalen och vi kommer göra ett stopp i den också. Så nu har det verkligen börjat på riktigt, det här äventyret. Ja, nej men alltså det är jättebra hamn faktiskt. Vi vet inte hur man uttalar det, men Labo. Pappa kommer slakta mig för att han kan ju prata tyska och danska. Eftersom att vi är lite dansk-tyska. Så jag är tillbaka i mitt hemland. Bock är ju faktiskt tyskt. Alltså vårt efternamn är tyskt. Ja. Eller ditt, men det är också danskt, mitt. Danskt, tyskt. Men så ja, vi ska in här och fixa lite. Sen ska vi faktiskt gå över till våra vänner som ligger i en båt här bredvid. De låg några sjömil bakom oss, seglade från Köpenhamn. Och de har lite större båt, så de kom ikapp oss när vi kom fram hit. Så. Rigg och sånt. Ja, precis. Vi är ju riktigt nöjda. Nu får ni vara med på vår YouTube-kanal här. Hej och välkomna till vår YouTube-kanal. Det här är Oscar och Totte Takeover. Då kan ni bara ta vidare här, va? Ja. Vart är vi någonstans? Vad gör vi? Ja, vi är i Kiel. Vi käkar en hamburgare. Ja. En riktig redig hamburgare. Ja, väl. Kolla på. Oj, oj, oj. Ja, men kolla på det där. Och riktigt väl saltade pommes också. Jag har inte ens rört den här. Nej, jag ser det. Och hur mår vi? Vi är väl ganska trötta. Som handen i handsken. Ja. Men vi är trötta. Det var ju en nattsegling. Och då blir det inte så mycket sömn. Nej. Och då mår man som man mår. Ja. De jagade oss från Köpenhamn. Ja, vi kämpade för att försöka komma ikapp. Men vi kom aldrig ikapp där. Det var nära. Det var nära. Fast ni kom ju ikapp. Alltså... Ja, vi hade ju hoppats på att vi skulle kunna sätta spinnacker. Ja, det var ju det som du kikade på horisonten på morgonen. Och bara så här, jag ser dem på AS:en, men jag kan inte se dem. Alltså, det hade varit så kaxigt om ni hade åkt förbi oss. Kände ni flåset i nacken? Ja, men i slutet gjorde vi det alltså. Ja, ni vänner, i nästa avsnitt så fortsätter resan då vi tar oss genom Kielkanalen. Och såklart så går ju inte allt som planerat. Alltså, jag tycker det här känns skitläskigt. Nej! Fönstret sprack. Vi ska alltså åka tillsammans som de här. Det där var det mest intensivt hittills. Alltså, jag trodde inte att vi skulle hinna. Sen liksom började tjuta när... Det var väldigt trångt. Det här var tydligen onormalt. Men det bjuds man på mycket fint och idylliskt genom kanalen. Vi kommer även få gästas av våra kära vänner Oskar och Totte på segelbåten Divine som är med genom hela kanalaventyret. Vi har en direkt länk till Solvind. Han ska tydligen ha mer kaffe. Okej, följ med på äventyret. Så se till att häng med oss nästa vecka. Vi ses då!